afghansk mat än vad så. Ja, okej. Vi pratade lite. Sen las jag på bänk fullt påklädd och utsattes för diverse knäckande och stretchande och tryckande. Mest magiskt var att han lyckades få mitt vänstra ben lika långt som mitt högra. Vänster, mitt stödben. Det kanske man inte kan bli ut utan det kommer. Det fanns en del magi. Och känslan av att det borde göras ofta. 12:15 fredag. Märkligt att både P1 och hela tv-bygden blir sämre, banala och tråkiga ju längre bort veckan kommer. Som livet kanske. Gick en ren runda i parken upp på Kortens huvud. Bra tag som jag var där. Svank. Inga tranor idag. Fort i Kåstad hämtade tre gigantiska ark. Hade med mig min präglingsstrang. Mona Thomas. Vi ska prägla kyklerna så att folk kan vara säkra på att datorn inte kommer som spill från förfalskarna. När man gör riktiga serigrafiska bör klippa i filmerna och trycka på datorn. Körde för fort. Skärpa mig igen. Lämnade stämpeln hos SJ-liet. Åkte hem och tog tag i havsavtal. Rensade solen i kalla vinden. Kärade bort. Körde sedan årets, eller snarare förra årets, utekungsgran plus en eldningsbalja av plåt till Måsölyckan. Musik i bilen. Ramones först. Tåströms solosamling. Jag gillar verkligen det bombastiska där produktionen. Det känns 80-tal. Var det också. Inte heller sån musik jag hörs av, men kan hörs. Mycket rörd, tunga trummor. Men inga melodier. Lite Bowland slider.